Bara 4 platser kvar nu att fylla till vår andra stora semifinal. Vem kommer att följa Splinter som körde över Eric? Stinger, de både kraschade och smashade Hammer and Tong. Och sen också Bulldog Breed. The Mousetrap fångade Something. Och sen också Little Fly upp i ena hörnet. Spawn of Scatter gjorde Banshee huvudlös och Nightmare, de försvann. Hejsan, mycket välkommen till programmet där fingertoppskänslan med radiokontrollerna är nödvändig och svetten lackar fast de tävlande står helt stilla. Ja, det här är Robot Wars såklart som har en enda uppmaning till en nybörjare som åker ut direkt. Bygg en ny, bättre, farligare, starkare robot. Idag så kommer vi med 3 stycken nykomlingar och 3 som är mer eller mindre veteraner. En av de som har varit med förut är en så kallad class act. Som de själva uttrycker i alla fall, de anländer i smoking och deras robot Sir Cromalot, den ser inte ut som någonting annat. Jag tycker den påminner mest om en förkromad tvättställning som står ut och bygger på höjden och snurrar runt som en plockepinn. Men vad som är intressant med det här då? Ja, intressant och intressant, det är väl deras hejaklack. Har du sett den? Det är inte vilken hejaklack som helst utan engelska cheergirls. Jag är en aning tveksam, men varsågoda i alla fall. Här är dagens startfält. 3 stycken nykomlingar i Robot Wars ikväll. Det är Scorpion och Reactor som möter 27-rankade Sir Cromalot. Steel Avenger, de har du sett för. De ska möta 11-rankade Wild Thing. Och sen också Humphrey, som också de är nykomlingar. Mycket nöje ikväll. Julia finns i depån. Looking to put the scrap back into metal. For the melees, we have Wild Thing. Literally too wild in the last wars. Went out to panic attack. They were too fast. They lost control. So slightly smaller wheels. Less speed, but more maneuverability. This basically just turns them up the right way again. It's not that powerful. The main thing is force, which will be used against Humphrey. New to the wars, spent 2 years working on this. They brought their intensive care nurse, Mick, should anything go wrong. Can lift a Ford Escort, pretty impressive. And watch out. There's a Humphrey about. Yes. The Steel Avenger. Obviously, the main weapon is the duster at the front here. We've got bulletproof polycarbonate casing. Twin Bosch motors, 750s, and this will come down on you with the force of Dawn French in a pair of stilettos. Time to engineer some chaos. Let the wars begin. From Colchester, Steel Avenger. För andra gången i Robot Wars, nu tillbaka för att ta revansch efter förlusten mot Diotor senast. 2 elektriska motorer ger en toppfart på 24 km/h. Yxan, den blir farlig. Hi, I'm John Willoughby. I'm team captain of the Pneumatic Fanatics. Hi, I'm Kevin Cockrell and I operate the weapons. And this is Tony Bates, our 3rd team member, who's on his way at the moment. This is our robot, the Steel Avenger. We've got a front-cutting blade. We've got a very powerful pneumatic axis here. And the big improvement is we've now got an uprighting mechanism. And this is our lucky mascot, which we hope to clear up in the arena with. From Aldershot in Hampshire, Wild Thing. Har en självupprättande mekanism och en arm som klarar många saker och en lans. Till och med ögonen är eldrivna. I'm Nick Adams, and I'm here with Jake and Isabel and our robot Wild Thing. Last Wars' arm is at the back, this Wars is at the front, and it can self-fight us, lance other robots, and tip them up. In Last Wars managed to get into the last 16, but this year was seed 11, we hope to go all the way. From US in Nottinghamshire, Humphrey. Nu är det bäst att ni ser upp. Humphrey kommer med sin lyftarm gjord av en domkraft. Spikarna av växellådan kommer från en gräsklippare. Det är också ett gammalt bordsben där inne någonstans. Hello, my name's Helen, this is Nick, and this is our robot Humphrey. To the uninitiated, it's got all sorts of goodies, and as they say, watch out, there's a Humphrey about. The drive basically is 2 gearboxes made from lawnmowers. They've got 2 24-volt motors and these 2 wheelbarrow wheels. It's got a turning circle of 0. It'll do a top speed of about 6 miles an hour, and this has lifted a car up by the dent there. But watch out, it's got a very nasty sting in the tail. Roboteers, stand by.
Steel Avenger. Från Suffolk, John Willoughby vid kontrollen. Och sen har vi Wild Thing, Nick Adams är det som kör och sen Isabella och Jake. Och sen Humphrey, ny Robot Wars, Mike Kerfoot är det som kör. 3, 2, 1. Första utmanarmatchen är då igång och det är Wild Thing, den lilla med orangea flammor högst uppe på som sätter full fart. Kör på Humphrey där, försöker lyfta upp den. Ja, han försöker göra det, för han vill kila under för att kunna komma upp och använda flippen. Kom igen, Wild Thing, den är snabb, ser du det? Den är som en liten geting. Steel Avenger däremot ser lite mer klumpig ut tycker jag på något sätt. Den har lite hög markfrigång som kan vara lite oroligt för den. Kan man väl säga. Jag tycker den påminner om en eka, så här snipan och ut och drar långdrag ut i Storsjön. Steel Avenger är ändå väldigt aggressiv här för runt på banan. Försöker jaga sina motståndare, har väl inte riktigt lyckats få in någon attack. Istället är det Wild Thing här som skickar in den i kontrollzonen. Härligt! Matilda är på väg där, det är bra. Jävla bort. Kom igen till det slow motion. Men där är flippen uppe redan. Han använder ren kraft utav sin maskineri. Det är bra, det är bra. Steel Avenger rakt in till Matilda i kontrollzonen där och får sig en rejäl tryckare och åker upp i luften här. Men jag tror att den är borta tror jag. Den ligger på sida i alla fall just nu. Jaha, det varit... Oj, Matilda. Hon var snäll där, Matilda. Hon har en vänlig ådra också i sitt plåtskal. Ja, men kvinnor brukar vara snälla ibland. Okej. Här har vi Steel Avenger igen. Där Matilda rycker av den tofsvipan. Den ska inte sitta på en Humphrey då, står helt still här, kommer ingen vart. Har den fått så mycket stryk att den inte kan röra sig samtidigt som Wild Thing här jagar Steel Avenger igen. Det är ju så att Humphrey, den är ju ny. Jag förstår att något har ju gått sönder. Man måste ju lära sig. Ja, här står den i alla fall, rör sig lite grann, men det är nog bara ena hjulet som driver där och då gör det att den inte kan komma någon vart. Orörlig mer än 30 sekunder får man inte vara, då är det kört. Då kommer husrobotarna in och äter upp en. Exakt, men du ser Wild Thing, den är vild. Det är han som är mest rörlig kan man säga. Jaha, nu ska vi såga lite. Ja, här är då Wild Thing och Steel Avenger in hos Matilda igen. De verkar gilla det och publiken gillar det framförallt som är med på noterna. Men stackars Humphrey här får sina fiskar varma utav dead metal och det sågklinga nu som går rakt in i metallkroppen här. Nu kommer också Sergeant Bash med sin jätteklo längst fram där och försöker få tag om Humphrey. Här har vi Steel Avenger och Wild Thing som fortsätter att kämpa mot varandra. Steel Avenger är rätt så på faktiskt. Han är det, jag måste säga. Men jag kommer just att tänka på så. Fanns det ingen som hette en skådespelare som hette Humphrey Bogart? Jag tror det. Här har vi Humphrey i alla fall och han är väl kanske inte lika bra som Humphrey Bogart. Känns det som nu. Här hamnar han på arenaflippen. Han kommer att få sig en liten lufttur alldeles strax här. Samtidigt som Wild Thing och Steel Avenger fortsätter frenetiskt att kriga mot varandra. Det är ju avgjort redan, Humphrey är borta. Här flyger han! Så han kan flyga! Bra kast! Ja, de här i Humphrey-laget är förstås lite oroliga över vad som händer inne i den här roboten när den flaxar iväg på det här sättet. Där kommer också Matilda och Sir Killalot stöter till. Dead Metal är där också. Och det är Killalot som med sin jätteklo nu ska triumfera precis som han brukar. Snurra runt in i arenan med Humphrey på klon. Precis. En liten dans som man alltid gör. Humphrey gets the hump and goes out of the competition. What's the diagnosis, Doc? Split link failed, I'm afraid. It's probably only a pound part, but that's basically the reason why we're out. We lost traction to one of the wheels. You can't really defend yourself when you're going around in a circle. You can't. Is that a bicycle chain? It's actually one off a lawnmower. But, so you could have replaced that quite easily? I could have done if I'd have had one here, but unfortunately we'll repair it and live to fight another day. Yes, but that's the tragedy of Robot Wars. When you're out, you're out. Bye. Humphrey går bort. Wild Thing och Steel Avenger går vidare. Närmast har vi den rankade roboten Sir Cromalot mot nykomlingarna Scorpion och Reactor. For one of these three robots, it is termination time. Sir Cromalot, as ever, making a big song and dance about the whole thing. Will they live up to the hype? Who knows? There's a world of hurt out there. Scorpion, new to the wars, beautiful chainsaw front. Those aren't metal. Are they going to cut through steel? They'll cut 90% of things we come up against, yes. Okie dokie. This spins at just 140 miles an hour, so you're fully tooled up, really, aren't you? Well, someone said there was going to be a war. Exactly. Fighting talk. And from Daniel's prototype to Reactor, also new to the wars, powered by two wheelchair motors. It is the 21st century. It's Robot Wars. And we've got wooden wheels. Why? Because I'm a joiner and I can make them. It's crunch time.
Nutley in East Sussex, Scorpion. Driven av 2 rullstolsmotorer och med 2 stycken eldrivna motorsågsklingor som designats hemma på matbordet. De har övat på en gammal torktumlare för att få det perfekta stinget. Hi, I'm Jeff. This is my teammate John, and here is our robot Scorpion. We have chainsaws, we have cutting discs, and at the rear, we have the sting in the tail. This, we hope, will do some serious harm. From Birstall in Leicestershire, Reactor. En flipper i fram och en självupprättande mekanism. 2 stycken rullstolsmotorer till drivning och ett skal gjort av stål och aluminium. Reaktorn bör se upp, det kan bli härdsmälta. Hi, my name's Russell Orton. This is my son Daniel. This is Martin Crouch, my 3rd team member. And this is our robot, Reactor. It's built of steel, it's full integral chassis, it has custom-built wheels and uses wheelchair technology. We've got a front-lifting weapon, which is powered by CO2, which we're confident is going to lift all the other robots and flip them over. It's powered by 2 24-volt electric wheelchair motors and is built with steel and aluminium. We're confident we're going to do well and we're going to trash the other robots. From South Ockenden in Essex and seated number 27, Sir Cromalot. Har en 55 centimeter lång roterande borr och en spets, båda gjorda i rostfritt stål. En självupprättande mekanism, ett riktigt tungviktshopp med sina 80,3 kilo. Hi, we're Sir Cromalot. Here's our machine. On the front, we've got a stainless steel cone, a cobalt tip in the front of it. At 10 miles an hour, this will pierce anything. On the side of it, we've now fitted a drill. Same as the Kilolot's, only our one's better. In the last war, we got flipped over, so we've added this. This will only allow the robot to lay on its side, and also with these legs, it will flip back up, so we can carry on. We're a class act, and this is going to be devastating. Roboteers, stand by. Scorpion med Jeff Smith till vänster och John Bell. Reactor, Russell Orton, Daniel Orton och Martin Crouch. Och sist men inte minst Sir Cromalot, Steve Merrill och Dave Whitehead. 3, 2, 1, activate. Andra utmanarmatchen är då igång och det är Sir Cromalot och Scorpion som krockar direkt. Nu har jag löst ett mysterium. Där är ju tvättställningen som Sir Cromalot har snott, som jag har varit orolig för. Jag tror det var grannen. Sir Cromalot och Scorpion och Reactor, alla 3 är de tillsammans här och vi ser borren som Sir Cromalot har, den jobbar sig in i kroppen på Scorpion där. Scorpion som har ett väldigt lustigt utseende, lite hög marktillgång för min smak. Kanske så, men han har ju vapen överallt. Det ser rumpan där i en såklinga och på tassarna i fram. Han kan vara farlig, men jag vet inte vilket krig alls. Nej, Sir Cromalot fortsätter med råspetsen här och borren att köra rakt in i kroppen på Scorpion. Scorpion har ju något liknande Matilda där med motorsågsbladet. Ja, det har du lagt märke till. Du är observant idag, Janne. Härligt! Här är de igen nu. Det är ett enda stort virrvarr av alltihop här. Och det är Reactor som står... Ja, den kommer loss där och kommer undan. Kör på Scorpion nu och trycker upp dem mot arenaväggen här. Kom igen upp i arenaväggen. Jag måste berätta om han John Bell, som kör den här Scorpion. Han har byggt alla sovrumsmöbler faktiskt i trä. Oj då. Oj, oj, oj! Scorpion hamnar på sidan där och den lär väl få svårt att komma på rätt köl igen. Det är Reactor som ser till att Scorpion hamnar på sidan där och där ser vi hur den ser ut på undersidan med hjulen och de här sågklingarna som snurrar både bak och fram. Den ser inte så stabil ut underifrån om man ska vara riktigt ärlig, eller hur? Tyvärr är det ju så att marktillgången på Scorpion är alldeles för hög för att den ska kunna klara sig i en sån här fight. Scorpion tippar ju helt enkelt för lätt och sen när den inte har några möjlighet att rätta upp sig själv, ingen självupprättande mekanism, då är man ju hjälplös. Nu är det Sergeant Bash som kommer in. Ska den elda på den lite? Jaha, nu kommer Sir Kilolot också, det ser jag från kameran här. Jaha, då är det dags. Kolla vilket tag han får om svansen på Scorpion där, Sergeant Bash. Nu är det väl eldkastaren som gäller här närmast. En liten grillning på gång. Här kommer också Sir Kilolot. Och de är där med dead metal också. Det är fullt av husrobotar nu runt. Jaha, där åkte rumpan, svansen är borta. Inte speciellt konstigt med tanke på att Sergeant Bash har haft sin klo runt svansen här en lång stund. Nu är det riktig grillning på gång. Den här klarar en eld överhuvudtaget. Nej, titta, den har eld i arslet! Där är det så, det är grillad rumpa. Har du käkat det med gammal fårstek någon gång? Det är gott. Den visar sig gropen också. Här hamnar väl nu Scorpion alldeles strax.
Sir Kill-A-Lot ska göra sin triumfdans återigen. Och det är slut för Scorpion. Den är borta. Cease. Helt borta är Scorpion som faktiskt måste få hjälp med att släcka svansen där. Ja, det var kul så länge det var. Sa bakterien. The sting taken out of Scorpion's sail, Sir Chromalot and Reactor. They go through. Well, it's pretty obvious what happened here. It is, isn't Who did it? that to you? Sir Chromalot. Oh, how dare he. Yeah, drilled through our side, straight into the tyre, and once we lost our tyre, we were dragging on the floor. You were, weren't you? Yes. So your weapons were pretty useless. Yes. But look at this. This We is got well fantastic. Oh, dear. We had our tail cut off and then set alight and dragged around. And Great entertainment. it was great fun. Vad var det som höll ihop den där svansen? Såg ut som ståltråd. Scorpion är i alla fall borta. Reactor och Sir Chromalot går vidare tillsammans med Wild Thing och Steel Avenger. Wild Thing möter Reactor. Sir Chromalot tar sig an Steel Avenger. Reactor's first pause. Let's see how those wheels are holding up. Wood taken any damage from the melee? Just a little on this side, but not very much. We managed to repair it. It's been okay. And look at that there. Is that a secret weapon? That's a screw. With a bit of luck, it'll dig into the decking on the arena floor and will give us a bit more traction. Daniel, what do we want to do to the other robots? Try and get them in the pit. Yay, smash it up. This team's pretty confident, really, aren't they? We are now. The first fight's always the worst. Yeah. Always. And you got through the melee well? Yeah. Doesn't Only it a like- bit of surface damage on the other face. Yeah. And you're seated at 11, which is a pretty good place to be at this stage of the game, is it not? Are you Mr. Tactician? Yeah. What's the game plan? We keep the arm down till we've rammed into them, then we bring it up, try and flip them. Okay. Let's see you be wild. I'll help you push it in. Roboteers, stand by. Där har vi Reactor. Unge Danny Orton är bara 12 år. Och sen Wild Thing då med sina ungdomar. Isabelle som är 14 och sen Jake som är 12. 3, 2, 1. Kvällens första semifinal är igång. Wild Thing sätter högsta fart direkt bort mot Reactor. Ja, det är bra. Det är så han jobbar, för den är låg, stark och enormt snabb. Men flippen är inte Europas stark. Bra, kom igen! Bra Wild Thing! Rätt upp i arenavägen med Reactor som får sig en rejäl smäll här direkt i den här matchen. Och en till! En till får den där. Wild Thing passar på att följa upp sin attack. Bort in i kontrollzonen då där Dead Metal står och väntar med sina jättekäftar. Och Wild Thing är inte sen att hjälpa Reactor in där heller. Och här kommer nu Dead Metal som dock inte får något riktigt grepp om Reactor. Men det kollar en Wild Thing. Den är aggressiv, den är på. Den är mer aggressiva roboten. Reactor är lite lugnare om man säger så. Det är lite långsam ut rent av medan Wild Thing då är som ett kvicksilver på banan och jagar Reactor fram och tillbaka. Bort till Bash nu in i den kontrollzonen. Ja, nu vill de ha värme. Vem vill inte ha värme och kärlek? Ja, frågan är om de får någon kärlek från Sergeant Bash. Det är väl mer tveksamt. Här är det en ny fart då från Wild Thing som bara skyfflar Reactor framför sig hela tiden. Det är bara hyvla och dra. Nu är det Sir Kill-A-Lots tur. Oj, vilken tryckare han får där på sitt högra bakhjul. Reactor, det där kan bli allvarliga skador om Kill-A-Lot får fortsätta att hålla i. Där är också Dead Metal nu och vill hjälpa till. Han kommer loss i alla fall. Reactor och... Men den är ju inte så snabb om man säger så. Nej, det är väl dagens underdrift på något sätt. Här har vi Wild Thing som sätter full fart igen. Den gör ju precis som den vill med Reactor här och flyttar den runt om i hela arenan. Och ja, Reactor kan bara följa med. Ja, det är så. Han påminner om min fru. Det är bara att följa med och hålla tyst. Wild Thing, nya attacker mot Reactor. Reactor är ett hjälplöst barn där ute nu och bort mot Sir Kill-A-Lot nu. Men de får ingen riktigt grepp om Reactor. Nej, men det ser ut som en liten strandloppa, en gammal hjälm bara med en liten nos på, kan man väl säga. Det är svårt att få grepp då. Svårgreppad, ja, absolut. Har ett runt skal som gör att de här klorna som både Sir Kill-A-Lot och här Dead Metal har inte får något riktigt bra tag. Det är väl hjulen som kan vara kritiska i det fallet. Och nu är de riktigt rejält in i kontrollzonen hos Dead Metal. Nu får en hjälp också Dead Metal utav Wild Thing som bara rammar
Den rammar verkligen Reactor. Nu kör den igång med sin såklinga Dead Metal. Kom igen, skär ordentligt. Du greppa igen. Greppa. Jaha, han är glad, Wild Thing. Ja, men han ska nog inte vara glad att köra över flamgropen där, för då kan han ta allt själv. Då finns det någon del på den där roboten som kan brinna ordentligt. Kolla här! Med vilken kraft Dead Metal nu förstör skalet på Reactor. På Sergeant Bastian också. Oj, akta dig, Wild Thing. Han är lite yster nästan i sin dans där ute på banan, Wild Thing. Han är lite en spjuer idag. Klockan nere till vänster i bildkant kännetecknar nu att domarna kommer att få avgöra den här matchen. Det är bara 5-4-3 sekunder kvar. Vem av Reactor och Wild Thing vinner? Det lutar åt Wild Thing, måste jag säga. Ja, det är ont, men han är duktig att köra, snubben, tycker jag. Well, both robots were still moving at the end, so we've gone for a judge's decision. But whilst they make a decision, let's look at some of the highlights of that bruising encounter. En jättebra idé, Craig. Och vi ser Wild Thing direkt som tar med sig Reactor rätt upp i väggen där. Och den fick en rejäl smäll. Frågan är om det blev någon skada där. In bland husrobotarna igen och titta på kraften från Wild Thing där. Men man måste undra lite grann över Wild Things vapen, för alla skador som Reactor fick kom faktiskt från husrobotarna. Titta här, Sir Kellalot. Wild Thing den klart mest imponerande av de två, men lyckades ändå inte få stopp på nykomlingarna. Reactor. Well, the judges have made a decision. Remember, it's style, control, aggression and damage. And they've gone for... You're nervous. They've gone for Wild Thing! So I hear it was a tactical error, boys. Yes, unfortunately we decided to change to a different gear ratio, and it didn't work as well as previously. A bit more pulling power and pushing power, but it didn't work out that way, so never mind. Any regrets? Wish we had to change the speeds. And you wanted to get flipped, really, didn't you? Yeah, we did. Because it rolls over really well. It comes back self-righting every time. It's a shame it didn't, because it's quite entertaining when it happens. Yeah. It looks quite we'll be back next year, definitely. Too right, you will. Our wooden wheels really lasted. Dead Metal's a wuss. He couldn't even saw through them. Yay, that is fighting talk from the young man. Dead Metal's a wuss, and we'll be back for a grudge match. Reactor är borta alltså mot Wild Thing, och istället så har vi nu Steel Avenger mot Sir Cromalot. Du vet, smoking-killarna Steve Merrill och Dave Whitehead. Vad säger du om matchen så här långt, Micke? Jag måste säga att Steel Avenger ser enormt stark ut. Men varför? Jag frågar, varför har de den där dammvippan som flyger iväg? Det är helt off. Sen la jag märke till Scorpion. De har gjort en fuling. Alltså då? Ett stort misstag har de gjort. De har snott idén från Matilda. Matilda, hon har en såg i bak, men inte Scorpion. De har uppe i pannan. Det blir som en lågpanna. Okej. Finns det något godis som du har berättat från bakom kulisserna? Godis och godis. Jag kan ju berätta om det här Wild Thing-teamet. Där hade de en dottern där. Då. Hon var en Wild Thing. Hon var inte med om meckan och sånt där. Hon sprang mest omkring och flörtade med ett par holländare, såg jag. Så pappa hade lite på den. Pappa var tvungen att hålla koll på henne, vet du. Mitt jobb är då att hålla koll på dig, Micke. Och det ska jag göra under reklamen som kommer nu. Men vi är alldeles strax tillbaka. Stanna kvar. Där borta. Om jag ställer mig på den så lär jag flyga iväg. Kom här, ska vi se. Här. Ser du rälsen här nere? Där åker en kamera. Och filmar allt. Här har de ytterligare skydd, plexiglas. Är inte fantastiskt? Jag går över elden. Tänk om de hade dragit på elden nu. Då hade jag flugit och varit en grillad bulle. Här är grabbarna ute och fixar och gör ordning lite. Så vi går ut igen. Den är stor alltså. Det är högt i tak. Upp till tak får du se. Kolla lamporna. Ja, men titta vad som står här. Dead Metal står jag här. Hej! Hur är det med dig? Va? Du är en fantastisk maskin. Du är så snäll och du är så ödmjuk. När du kommer med din sågklinga och förstör andra robotar. När du tar dina enorma hummerkäftar och bara krossar en robot. Ödmjukhet. Men jag gillar dig för det. Den är häften här, måste jag säga. Wild Thing är klara till
kvällens final efter matchen mot Reactor. Nu har vi The Steel Avenger mot Sir Cromalot med sina dansflickor. Sir Cromalot is getting ready for war. Här är de då, The Cromettes. Musiken har Dave Cook producerat och Steve och Dave vill gärna tacka både Dave och flickorna för deras hårda arbete. Out here. It's very hot, but we're a class act, and I want to have a word with you because you said earlier on, I don't think Sir Cromalot's going to get through, we're going to see how it goes, and here we are. Did I? I don't think I said that. You did actually, I heard you whisper it, we're going past, but we're here. You're here. It's hard work, we've had a lot of repairs to do, but really looking forward to it, having a great time. Jules has come to see it. Yeah? Right. Are you hot in that suit? Very hot. You'll do well. Good to see you back again. Yeah, Whatever happens, please come back to the next wars. We will do. Well, I shouldn't say that now, should I? It's a bit early. Well, there's not an obvious tactic against a Cromalot. What are you thinking right now? House robots, I think, basically. Shove into the house robots. I reckon. Let's get it in the pen. Keep it moving. You've done well so far. We have, yeah. Did you take much damage from the melee? We think it's all superficial. There's nothing structural. It's all on the front. Yeah, lots of scratches and a few little dings, but not too much. And the dust is intact? Yes, and we have a little memento for you as a mascot from Steel Avenger. All right. We'll pop that in the hair, and I'll be watching from the audience. Good. Roboteers, stand by. Sir Cromalot med den roterande borren och spetsen. Steve Merrill och Dave Whitehead. Sen har vi då Steel Avenger, nu med en tredje medlem i laget. Tony Bates har tillkommit där till vänster. 3, 2, 1. Kvällens andra semifinal är igång. Det är Steel Avenger som direkt kör på Sir Cromalot. Sir Cromalot som har ett annorlunda utseende minst sagt. Ja, det är mycket speciella robotar. En tvättställning mot en gammal snipa. Sir Cromalot rätt upp mot arenaväggen och spiken som sitter där, men tog inga skador utav den där attacken. Steel Avenger som har sin kraftfulla yxa där och som man försöker träffa med en första gång. Ja, det är en fördel att komma in i tvättställningen så man kan riva ner allting. Kom igen, Steel Avenger! Visa att du har lite power där uppe! Försök att träffa! Inga riktiga träffar ännu, nej, från Steel Avenger mot Sir Cromalot. Sir Cromalots träffyta är ganska liten. Det ser ut som en gammal bilfäll där som är botten på. Ja, det är från en amerikansk sån här truck, vill jag påminna mig. Och den här höga delen upp till då är alltså till för att Sir Cromalot, om den tippar, ska kunna komma upp igen och ska kunna spärra ut de där armarna. Det vet du redan, du som har hängt med. Oj, vilken miss! Ja, vilken miss igen! Det är många attacker här från Steel Avenger, men det är ingen riktig udd i det, om man säger. Nej, men jag tror någonting har hänt med borren där på Sir Cromalot har hänt någonting med. Han kan inte borra. Den signalen känner du igen. Nu är det gropen som visar sig. Vem av dessa två kommer att hamna i den? Kommer någon att hamna i den? Eller går det till domarna? Det får vi strax se. Vi följer en spännande avslutning här medan Steel Avenger fortsätter att hacka. Men med ganska rasslig framgång faktiskt. Steel Avenger som mest kan knuffa Sir Cromalot framför sig här. Och det har han nog själv insett också. Yxan är allt för långsam och den gör liksom ingen nytta. Nej, den har ingen effekt alls. Men enda effekten han har nu, det är att skjutsa undan tvättställning. Och det försöker han också göra. Han backar in i Sir Cromalot där. Riktigt rejäl smäll. Och nu visar han sin manöverförmåga i alla fall. Publiken vill ha ner någon av robotarna. Titta där, vad var det jag sa? Borrmaskinen är helt borta. Köp ny, hej! Borrmaskinen, ja, borren som man har där. Sir Cromalot är helt vind och där är det slut. Kanske du kan få tillbaka din smoking, Micke. Ja, tvättställningen vill jag också ha tillbaka. Well. The cheerleaders won't be cheering now. Cromalot in the pit. The Steel Avenger goes through. All them girls are going to be in tears now. Yeah, we tried. What went wrong? About halfway through, he was losing power, and it just got worse and worse, and it ended up not moving at all. I think it's the tallest robot we've had in the competition. Do you think that counted against you? Was that extra weight? Well, I think it was last year we unfortunately got turned over. The last wars, I should say, we got turned over by Big Brother.
So this year we put a self-righting mechanism on the top. We didn't actually need that because, as you see, we went in the pits. Yeah. But we really tried hard, and we want to thank the Chromettes for coming with us today. Done a brilliant job. Thanks, girls. Fantastic. Fair enough. Let's hear it for Sir Chromalot. Cheers, guys. Steel Avenger. Hey, it's a very, very attractive robot, yours. Yeah, thanks. And you've still got the feather duster. I thought that'd end up in flames. Well, we just put that on the back to clean up afterwards, you know. Is that a feather duster or a tickling stick? I'm not quite sure. It might tickle somebody's fancy, hopefully. Yeah, you're fighting Wild Thing in the next round. Do you think you stand a chance? I think we could give him a run for his money. That axe of yours seems quite tough, really. We had problems earlier on, and it just wasn't working in the last round. We got through. I think we sorted all the bugs now. Yeah, it's going really well. Well, it was working in that fight, wasn't it? Definitely, yeah. It was great chuffed for that. Ladies and gentlemen, let's hear it for the Steel Avenger. Well done, lads. We're sorry you're out, but have you enjoyed yourself? We've had a fantastic time. It's been really great. And you came in some style, and it looks like you're going out in style as well. We're a class act. Here we go. 1, 2, 3, 4. Our heroes out, but we're back for more. En hedersvakt säger farväl då till Sir Chromalot som lämnar arenan i stil. Det här ger oss då förstås en final ikväll mellan Steel Avenger och Wild Thing. Wild Thing-laget som jag tror Micke har träffat. Nu står vi vid Wild Thing och de håller på och hamrar, spikar och slår och borrar allting. Här har vi hela familjen samlad. Hello! Hello. I have one question here and maybe two more. Who is the driver? Well, I do the driving. Okay. But we actually use two transmitters, so the girl or Jake does the arm and the lights. We've got some really bright red eyes. Okay, and you have this thing. Yes. You do that? Yeah, I put the weaponry. Is it fun? It is fun, yeah. Exciting? Yeah. No, are you nervous when you hit something? Very. Well, before you go in, you're very nervous, but then when you're in there and you start hitting them and start having fun. Okay. Are you an angry girl? No. No. Yeah. Vicious. Oh, vicious. Real wild. And what do you do in this Well, team? I usually do the weapons sometimes. Okay, sometimes. Yeah, but otherwise I'm just taking apart the robot and stuff for my dad. Okay. I like the T-shirts. Wild Thing. Yes. And is it wild? Yes, if you've ever seen it, it's very quick. Yeah, I've seen it. It's quick, yeah? Yes, What kind of engine do you have in it? We got two electric motors, industrial electric motors, running on 30 volts. Okay, 30 volts? Yes. Use nickel-cadmium batteries. Där hörde ni. Och ni har ju sett den. Den är snabb. Wild Thing. Nej, man ska ta en kaffe. Där har ni stängt. There comes a time in a robot's life when it has to do or die. This is that time. It's the third and final round. Wild Thing har tagit sig till final genom att tillsammans med sina blivande motståndare i finalen Steel Avengers slå Humphrey. Vad lärde de sig nu utav detta? Efter detta var det då Reactor som knuffades rakt in i arenaväggen och det var där som skadorna kom, tror jag. Husrobotarna hade sen sitt lilla roliga. Steel Avenger, ja, de slog som bekant ut Humphrey tillsammans med Wild Thing. Men sen var det ju Sir Chromalots tur att hamna i gropen. So you've got a serious charging up job to do here on the batteries? Yeah, they drew a lot of current out the batteries. The motors got nice and hot, so we're just charging them up, make sure they're ready to go against the next one. You haven't got long. It's the Steel Avenger up next. What are your tactics? Just smash them straight away. Oh, yeah? Your confidence is growing now, isn't it? Yeah, a bit more. OK, well, good luck to you, team. I think you could go a long way. Team, you're about to go into the arena. Now, we don't think you've really been tested yet. What do you say to that? I don't know. I think this could be the time to prove what we can do. This is going to be our toughest battle, I think. So, Well, let's see some action. We've got a new duster anyway, so hopefully that will help us. It's been specially sharpened. Oh, the dust has been sharpened, the primary weapon, and I'll be rooting so for you. So if we lose, it's your fault. All right, get in there. From Colchester, Steel Avenger.
Steel Avenger med John Willoughby som är både lagkapten och förare i laget. De är rankade 11 med Nick Adams som faktiskt äger en affär som säljer radiostyrningsutrustning och han är tillsammans med dottern Isabella och sonen Jake. Steel Avenger åkte ut i andra omgången förra säsongen mot Dietor. Och sen Wild Thing då som klarade sig ända fram till semifinalen men ut då mot Panic Attack. 2, 1. Finalen är igång och det är Wild Thing som vanligt som sätter full fart mot sin motståndare. I det här fallet då Steel Avenger. Steel Avenger, ja, han kommer in under där. Kan han tippa också? Det är det som är grejen. Kom igen Wild Thing, du måste under Steel Avenger. Kom nu under, så nu har du läge. Ja, inte något riktigt bra läge. Och vi har ju sagt många gånger genom det här programmet att Wild Thing inte har något riktigt effektivt vapen. Vad har den för vapen? Ja, den har ju flipper, men den kan inte ens lyfta en dime. Ja, den har försökt komma in under Steel Avenger, men den har nog mera nytta av sin kraft i motorn och farten ute på arenan då den kan skyffla sina motståndare framför sig. Men det som jag tjatar på hela tiden, jag tjatar nu igen. Under måste du komma! Nu är det under där! Nej, Steel Avenger har ingen riktig lycka med sin yxa. Där i och för sig träffar det rätt hyggligt på Wild Thing, men de far mest runt omkring nu och Steel Avenger försöker hålla sig undan för påkörningsattackerna från Wild Thing. Wild Thing som där passerar över flamgropen och här, han bara skjuter Steel Avenger framför sig och han vill försöka trixa in dem in i någon av kontrollzonerna där husrobotarna står. Ja, det är och smart om man gör det. Ja, det vore smart om man gjorde det. Ta bort den här dammvippan också, det hör ju inte hit tycker jag. Ja, det är precis den taktiken som Wild Thing har nu. Iväg med Steel Avenger in i någon av kontrollhörnen här så att vi kan få en husrobot och börja bearbeta Steel Avenger. Där kom den! Där kom den till slut, som frugan brukar säga. Kolla träffen här, han kommer från sidan. Perfekt träff från Wild Thing och Steel Avenger hamnar på sidan. Kan den nu rätta upp sig själv eller inte? Det är frågan. Det enda han kan använda nu är sin yxa. Har den tillräckligt med kraft? Mycket intressant läge. Ett mycket prekärt läge. Skulle man kunna säga. Den ligger i brygga. Ja. Använda brottarspråk här och... Vet varför tandläkarna ofta opererar bryggor i munnen? Det är bara för verken ska gå över. Undrar om det är samma läge för Steel Avenger. Här börjar nu utrustningen att lossna. Skalet, plastskalet högst upp här. Och nu är både Sir Kellalot och Sergeant Bash där. Den är farligt nära gropen. Där den ligger som en sköldpadda på rygg. Och kommer ingen vart. Vem ska förpassa Steel Avenger ner i gropen? Det är frågan. Ska den låta Wild Thing göra det eller ska någon av hushållet? Det blir Wild Thing! Ja, det blir spel mot ett mål där. Steel Avenger chanslös. Wild Thing! You make my heart sing! Wild Thing are through to the series semi-finals! You were avenged? We were indeed. They were just too fast for us. That's what I was thinking. A very nippy robot, that, isn't it? And every time you tried to get your axe on it, it was right behind you. That's right. Yeah. Difficult to turn around and get a good shot at it before he was in there. Why come your robot so slow? I wouldn't say it was slow. Well, it was Well, fast. I mean, it's much slower than that thing, isn't it? You geared it down, didn't you? Well, yeah, the speed is geared down a bit from the last war to try and make it a bit more responsive. Yeah. And it just depends who we're up against. And this guy was just a bit too good, I think. It was fast. We having problems steering, or is it easy to handle? It's not that easy to handle, but I'm getting used to it now. So, you know, it wasn't letting me down. Yeah. You did quite well. You came a far way, but yeah, you didn't quite make it. Yeah. Never mind, lads. Never mind. Steel Avenger. Let's hear it for them. That went well for you, didn't it? Yeah, they were really good opponents. Yeah, they are good opponents. I mean, all the robots, when you get this far, are all quite hard, though, aren't they? Yeah. Well, your steering was absolutely amazing. I don't know how come my hands almost slipping off. Yeah, it's very hot up here, isn't it? Oh, they were very good. They managed to get an axe blowing. I'd like to see if it made a hole in it. But they got on into the pit in the end, which we helped them in. Yeah, what I loved was the house robots just lined it all up for you, and you just came with that final little touch into the pit. Yeah, they made it easy. Well, you think to the series semi-finals, all the robots get harder from here, though, bigger, badder, and better. Think you're going to stand a chance? We hope so. Yeah, sure we are. Okay, then. Definitely going to beat them. Do you think you're going to win the competition? Yeah. That's what I like, a little bit of confidence. Let's hear it for Wild Thing. Well, one of my favourite bands is The Doors, but we'll really light your fire on Robot Wars. Bye-bye.
Ja, det slutade med 2 riktigt aggressiva robotar idag, men det var familjelaget Wild Thing som utgick med segern. Men såg du husrobotarna vad de gjorde? Vad de var gentila. De backar undan och så låter de Wild Thing åka och putta ner Steel Avenger ner i pitten. Gropen. Ja, just det, gropen. Det är det jag menar. Ser du att de här husrobotarna, de har ju mänskliga känslor egentligen. Och det har ju förstås ni där hemma också. Därför så kan ni inte klara er utan Robot Wars nu i det här laget. Och vi är tillbaka vid samma tid i samma kanal. Detta om en vecka. Hej då. Nästa gång i Robot Wars får vi träffa den mäktiga Behemoth som är rankad nummer 6. Den nådde den stora finalen förra säsongen.